är det så här att det är många som käkar kräftor, det är kräftskivor. Man får alltid några kräftor över om man har lite dåligt samvete. Dels för att man kanske har lite i huvudet och dels för att man har köpt otroligt mycket kräftor och så åt man inte upp dem. Men det är då jag kommer in som en räddare. Du. Jag har käp. Och ni, vad sa ni? Vem har kokat dem? Det är jag som har kokat de här kräftorna. Jag har faktiskt kokat dem, jag har fiskat dem själv. Helt själv. Och jag har kokat in dem helt själv. Med ett perfekt sältat socker och kronilse. Alltså de här är så goda. Det där är, nu blir jag så präktig. Jag ska bara ge igen för alla er som bara, ni har gjort det i pepparkakshus i november. Så, jag kokar mina egna kräftor. Ja, men vet ni vad? Nu ska vi ha en restmåltid. Så har vi lök, vi har en god korv. Vi använder en kryddig korv som har mycket smak i sig, så vi kör i det där. Vi ska i, det här är det fula fatet. Det är de som inte riktigt hamnade på restaurangernas menyer. Men de är lika goda. Så vi ska ta och skära ner dem, rosta med dem. Vi ska ha med ris, så att vi gör liksom det blir en jambahumbo kan vi kalla det. Gumbabumbo. Ris och sen så avslutar vi med våra bakiskräftor som vi ska bara precis vända ner i detta. Det här är en snabb, god grej som alla gillar. Så ligg nu tajt på grytan. Så jag var tyst. Men jag är ju här hela tiden. Jag är inte undrar. Var är jag? Jag är med. Kolla nu här. Alltså det är det här jag gillar. Allting sker i en gryta. Vi har ris, vi har majsen. Det viktiga här är, tycker jag, det är när ni kör i det här. När ni kör i då korven och allting. Det kan vara så coolt att ni sätter på pannan. Lägg i fettet och allt eftersom ni skär det. Så lägger ni ner det i pannan och utmaningen är då att inte röra det. Lägger ni ner löken först så låt den få brynas lite. Ni får liksom en helt annan smak av löken då. Och sen så bara matar ni på med alla de här grejerna. Ni kollar ju receptet här uppe. Nu ska det få koka här under lock. Vi ska, i slutet ska vi ta ner kräftorna. Och sen är det klart. Hejdå! Då tar vi den här kräftan från den här fantastiska skivan. Som vi sent vill glömma. Eller minnas. Så vad lägger vi på dem? Jag kommer avsluta med att strö lite persilja över. Det är de här kräftorna som blir över från mig. Ni tar så många ni vill ha. Vi lägger på locket, låter dem bli lite varma. Persilja på. Ja, sen är det check.